Hallå, det är Jokerfell här. Och tillbaka men ja, en ny vlogg. Detta blir en specialvlogg faktiskt, för i den här vloggen kommer ni se lite effekter. Lite bilder och lite någon film. I alla fall, jag är tillbaka med en ny vlogg och idag vill jag gärna prata om grejer. Min serie Dead Space 1 i alla fall kommer ut nu, som ni ser här. Dead Space 1. Ja, det är ju så här att jag har satt kameran på speciellt så. Så nu har jag allt ni ser här. Det kommer lite ändå grejer och Dead Space 1 ser ni ju här nu. Det var så här att det var en följare på min YouTube-kanal, eller en prenumerant, en sub eller vad man kallar honom. Jättesnällt av honom att han var så här att han var, vill ha en kod? Kod? Ja, alltså jag har ju en Dead Space-nyckel till Origin som jag ger till dig. För du kanske kan streama det där någon gång. Alltså, Dead Space 3. Slå upp här. Dead Space 3. Han ville faktiskt ge den till mig. För att... ja, jätteschysst har han faktiskt. Tack du som gjorde... och du ser på mig här på YouTube, men... tack så mycket. Jättesnällt av dig. Och jag har inte installerat den, men jag har ju Origin nu också. Men, ja just det, Origin. Och jag skaffade faktiskt i en söndag då. Det är för, ni kommer se den här onsdag säkert eller något. Och på söndagen, i alla fall så på kvällen där, så skaffade jag Origin. Så jag heter Jokern 94. Jokern, kanske donerar eller något, kanske vi säger. Jokern 94 kan ni söka mig. Eller The Jokern 94. Ni kan få alla namn på Origin, heter det ju, alltså Origin här, kan ni alla med på. Annars, jag vill prata mer. Dead Space alltså. Dead Space, ni kan få se en liten film här på sidan. Nu! Där får ni se en liten film här som rullar med att prata lite. I alla fall, Dead Space är ett väldigt äckligt spel som man kan bli väldigt jump scares och alla möjliga grejer. Alltså, Dead Space är ju ett spel som man måste vara lite mer rädd på. Man kan bli rädd och man kan skjuta på sig. Man, ja, ni kan ju se om man klipper en så länge. Ni kan se. Och jag håller på med OBS. Ni kanske märker med den här vloggen kanske om det är att det är en liten symbol i mitten. Det här är ju en testvision av OBS är det ju. Och det är nice här. OBS, det rekommenderar jag stort. Jag kommer någon gång göra en snack om hur man gör vissa saker. Och sådär. Jag kanske ska ha ett, det är ju måndag nu, men jag kanske ska ha ett lån. Eller det är måndag när jag snackar om. Vi ska ha med en polare från i helgen kanske. Så jag kanske kommer jag göra en timelapse-film då. Jag vet kanske att OBS har ett system att man kan spela in med kamera. Så man kan spela in längre, så man kan filma med kamera där och sen göra en timelapse-film i den där, tror jag. När man bara... Vi ska testa om det går. Jag testar om det går. Det ska vara riktigt nice då. Men det var mest det jag ville säga då. Nu har säkert den här filmen slutat här på kanten eller något, jag vet. Men jag vill se om jag klippar den. Det är inte lätt det kan jag säga. När ni ser, jag ser här. Ser inte jag egentligen. Det har jag lagt till med. Det är lite kul. Det är ibland när man lägger in texter där. Jag ser inte verkligheten. Nej, ni ser ju bara. Jag ser det sen när jag redigerar. Men det var ju för mig i alla fall. Glöm inte att med på Origin. The Jokern 94 eller Jokern 94 kan jag också söka. Jag kan vi skulle upp här någonstans. Men ni ska vara så bra nu. Så tar jag redigeraren här och sen lägger den på onsdag. Ja, ni vet i alla fall vad ni har förväntat er. Mycket Dead Space och jag har Dead Space 2, jag har Dead Space 3. Jag har mycket serier på gång senare kanske. Med Dead Space 3, jättetack igen för att du skickade med den koden. Och
Ja, det var det jag ville säga då. Ni glömmer inte Adam Ape Origin. Dead Space, sjukt kul spel och lite läskigt. Men ni ska ha det bra. Så hörs vi i alla fall i nästa video. Ha det bra, ses vi. Bye.